Du ska lära dig att ta reda på var du skriver som bäst. Och vad betyder det? Det ska vi prata om idag. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du ingenting i fortsättningen i den här serien. Och vill du hitta alla avsnitt så finns det en länk här nere. Men nu så ska jag lära dig, eller snarare få dig att få syn på, hur du kan hitta de scener där du skriver som bäst. När du ska skriva en roman, fundera vilka karaktärer du vill skriva om eller snarare vilka karaktärer du vill sätta i samma rum. Vilka dialoger du vill skriva eller vilken tidsepåk du vill vara i. Det är viktigt att vilja vara där man ska skriva för ett romanprojekt är långt. Kommer du inte på vilka karaktärer eller vilka scener du vill skriva, var du trivs bäst, ta och Gör en lista på alla tv-serier du ser och gärna de du ser om, filmer du ser, böcker du läser om. För där finns ofta svaret. De scener du gillar att läsa, de scener kommer du gilla att skriva. Många etablerade författare vet att om de bara sätter de här människorna i det här rummet tillsammans så kommer det bli kul att skriva. De längtar efter att börja skriva den dialogen och gestalta dem och sen så får de se vart handlingen tar vägen. Det kan vara så att du gillar att skriva om en förtryckt tonåring i förhållande till en auktoritet. Det kan handla om att du gillar att skriva om statusrelationer mellan kompisar. Det kan handla om att du gillar att skriva om en öde miljö. Du kanske gillar att skriva om personer som har massa fördomar. Du kanske gillar att skriva om personer där våldet ligger under ytan precis. Eller du kanske gillar att skriva om personer som rymmer, som är på rymmen och har dragit iväg ifrån allt. När du fantiserar om det skrivande och när du skriver, se till att bli lite vaksam över din egen process. Om du känner att den här scenen, den gillade jag att skriva. Den kom så enkelt. Gå tillbaka till den scenen och fundera, vad var det som gjorde att det blev så enkelt? Var det någonting mellan karaktärerna i karaktärernas relation eller var det på just den här platsen? Eller handlade det om att det var natt och inte dag? För det kan vara en grej som många författare kickar igång på. Att man gillar att skriva scener som utspelar sig under en viss tid av dygnet. På natten till exempel pratar vi människor om helt andra saker än vi pratar om på dagen. På helgen är vi på ett annat sätt än vi är under vardagen. På sommaren är vi på ett sätt som vi inte är på vintern. Nu ska du få göra en övning för att ytterligare ringa in vad du gillar att skriva och var du gillar att vara. Anteckna relationer där du skulle vilja skriva dialog. Anteckna platser som känns fascinerande. Anteckna tv-serier som du skulle tycka var kul att skriva ett avsnitt av. Nu har vi försökt ringa in scener där du skriver som bäst. Eller situationer där du skriver som bäst. Eller situationer där du helt enkelt vill vara som författare. Jag hoppas att du nu har kommit lite närmare kärnan där du vill vara som författare. Vilka scener du vill skriva. Där ditt skrivande går igång. Lycka till med romanen!